Detta är en ganska ny avdelning, Myggan här på Sågetorp. Vi har ju barn på i drygt 10 månader. Mm. Och vi tog alla 5-åringar från huset, från huvudbyggnaden in här, just för att barnantalet blev stort. Och då tänkte vi, ja då ska vi bedriva en utepedagogisk verksamhet, så på det hållet är det. Så vi fokuserar ju mycket på just utepedagogik och miljöpedagogik. Så grön flaggarbete till exempel, och experiment, teknik, matematik. Ett tag jobbar vi experiment en gång i veckan, och det är något vi ska fortsätta med. Tanken? Just här med nya läroplanen, revidera läroplanen också, som tar upp mer nytta med teknik och matematik och naturvetenskap i förskolan. Och det är mer aktuellt när de är fem, sex. De känns med, ja, precis. De kommer till skolan efter sommaren. Och lite större, förstå begrepp lite mer. Ja, och dra slutsatser för alltså att de kan själv tänka, vad händer nu? Vad, ja. Precis. Ställa frågor. Gör dem nyfikna. Mm. Det är väl det som är vårt mål med verksamheten. Och fördelen med utepedagogik är ju stora. Genusperspektivet till exempel. Vi ser att pojkar och flickor de leker ungefär samma saker där ute. Pinna, spanna, sand. Mm. Det finns inget givet material till flickor och pojkar. Använder oss mycket av IT för tillfället. Mm. Google Earth. Kolla var olika frukter och grönsaker kommer ifrån. Mm. Jag vill kolla förskolan lite, var kolla de själva bor, de bor och när de åker på semester, var man hamnar då. Det börjar med att vi hittar de här gula plaströrarna i förrådet. Som har legat där ett antal år och har inte kommit till någon användning. Och vi har haft planer på att göra någonting med vatten innan. Så då tänkte vi, rent spontant, vi spikar upp det på vår förrådsvägg. Så vi tog dem och började såga till dem tillsammans med barnen. Ja, de var med hela tiden under processen. Spika och såga och hamra. Fogade silikon så att det skulle bli någorlunda tätt. Det är det ju inte egentligen, men, någorlunda man tätt. Man ser var vattnet rinner. Så det tog väl en drygt timme, en och en halv timme att spika upp. Och det går ju att utöka den här vattenbanan också till andra. Mm. Ja, vi pratade väl om att bygga på någon, nu heter det vattensnurra. Ja. Så att se hur det går. Så att vattnet kan snurra runt. Precis. Så det är väl nästa steg. Alltså det var ju mest för att det skulle, man skulle kunna hälla vatten från två olika håll. Och att man skulle kunna rädda vattnet, alltså spara på vattnet, hushålla med vattnet, just eftersom vi vill lära barn också att vatten kan inte vara givet för alla, att det är bra att hushålla med vatten, just energifrågan. Ja, och se hur det blir när vattnet möts i rännorna, och vilket håll gör det som kommer från det hållet, och vart tar vattnet vägen. Och så gjorde vi ett rör som satt högt upp så bara vi vuxna skulle nå. Det var för att vi ville ha en bra lutning på det så att det skulle gå snabbt och just se tiden för vattnet att transporteras så långt som möjligt. Vi gjorde ingen skiss på den, utan det var ju rent just... Det var ett spontant bygge och det blev... En eftermiddag. Och barnen lekte ju någon timme efteråt så fort silikonet hade torkat lite. Och så började barnen leka. Nu har vi bara byggt det stället på vintern. Så dess fulla potential har inte kommit fram än. Just på sommaren när det blir lite roligare med vatten och inte så kallt. Och... Ja, nu är det rätt kallt, de fryser rätt lätt och så. Men... Och sen ska den ju byggas ut. Och där det blir ju lite att barnen också är med. Så att de är med i processen. Ja, de blir rätt uppslukade av det. Vatten är roligt. Det är inte bara det, utan vad vatten överhuvudtaget att leka med. Spannar från spann till spann och hur mycket blir det kvar. Och sen, det främjar samarbete också. Just att... nu ska vi fånga upp vattnet, då är det någon som måste vara där och fånga. En hel och en fånga. Så det blir också ett socialt samspel som är givande för dem, tror jag. Och som lär dem. Ja, det fungerar bra där. Det ser man. De är ju väldigt måna att hjälpa varandra. Och hur det går. Börja ta vatten och fånga upp det och hälla och vänta in varandra.
Så det är många aspekter av det här vattenbanan som just främjar just utveckling och lärande också. Just, vi får in teknik till exempel när vi byggde, vad de fick vara med och bygga. Matematik, hur lång tid tar det för vattnet att komma till nästa? Precis, vilken snabbast, vilken väg går fortast? Ja, är den kortaste, är den längsta? Det som lutar mest eller den som lutar minst? Mm.